Hej och välkomna till dagens vintips med Vinbanken och Elke Ljung. Först, för alla er som följer dagens vintips här så vet ni kanske att vi håller på att utveckla det här. Och därför har det då inte kommit inlägg varje dag. Så gärna lite input också. Om någon vill höra av sig så kan ni bara mejla info@vinbanken.se. Det är fredag och vintips är alltid välkomna. Och då vill jag verkligen rekommendera er att på hemsidan, Vinbankens hemsida, så har vi ju den här vinköplistan varje fredag. Två vita respektive två röda viner. Och de är grupperade i prisklass, alltså upp till 100 kronor och mellan 100 upp till 200 kronor. Jag brukar kalla dem för fredagsvin och lördagsvin. Först ut är då fredagsvinerna. Det vita, Orge de Rac Chardonnay, kostar 99 kronor. Och Orge de Rac, det är en sydafrikansk tillverkare. Jobbar enbart ekologiskt. Är lite fundamentalistisk där i sin stil faktiskt. Gör inga avkall på det här alls. Och vinet har jag skrivit, ja, det är ett utmärkt vardagsvin. Smaken är torr, lite medel till fyllig, gulfruktig, lite mogen och skön. Så där smörigt och lättrostad. Passar då utmärkt bra till lagade fiskrätter. Om ni kör dem i ugn, gratinerar till exempel, jättegott. Alternativt en kycklingrätt. Capello di Prete, det röda vardagsvinet, 95 kronor. Negro Amaro är druvan. Och här har ni ju då, alltså det är ju lite moget vin, årgången 2013. Och det är ju faktiskt makalöst att kunna köpa ett vin med sådan ålder för under 100 kronor. Smakinslagen blir ju då lite mer torkade frukter. Det är lite russinton, en hint utav fikon. Maten till ett sånt här vin bör vara lite mer finstämd. Alltså det får inte vara spretigt och brust. Alltså starka kryddor gör sig inte till ett sånt här vin. Gärna till vegorätter skulle jag säga. Lördagsvinerna då, det vita, Turkheim Pinot Gris Reserv. Det kostar också 99 kronor. Tänkte att ja, den här kan väl ligga runt hundringen ändå. Och röda Bourgogne Pinot Noir Le Ursuline årgång 2017 för 149 är ett sånt där klockrent skönt vintips för alla frankofiler och de som gillar vin med lite mer stram syra. Här har ni då röd frukt, det finns drag utav körsbär, det är sköna skogstoner, ni vet lite svamp, kryddigt och örtigt vin, bra längd och jättebra till alla fläskrätter, fågel, absolut, eller en ostbit. Trevlig helg!